Tack så mycket. Nu vill vi gärna höra julhälsningen här från Jimmy. Vi har ju försökt summera det här året lite grann, och det passar väl bra att göra det så här nu när året håller på att ta slut. Det har varit ett år som har präglats av en hel del dystra nyheter, händelser. Framförallt så har vi fortsatt se hur vårt land splittras, segregeras på olika sätt. Och det är ju någonting som vi politiker i väldigt hög grad har pratat om. Det som har varit nytt under det här året är att det inte bara vi som har pratat om den här problematiken. Det är inte bara vi som har pratat om hur viktigt det är att hålla samman vårt land. Utan det är någonting som idag har blivit något som präglar egentligen samtliga partier i deras retorik. Och det är en stor seger för oss som länge har kämpat för ett sammanhållet Sverige. Det som många ansåg var omöjligt för bara ett par år sedan, det har idag blivit verklighet. Det som man kallade för rasism och främlingsfientlighet och andra fula saker, det kallas idag realism. Det kallas idag att ta ansvar. Och jag tycker att vi ska ta åt oss av detta som en stor seger för oss. Därför att nu har vi flyttat den diskussionen till vår planhalva på olika sätt. Och det som också är positivt med det här året, trots alla dysterheter, det är just detta. Att plötsligt så har även de andra partierna och hela det vänsterliberala etablissemanget börjat prata om svenska värderingar. Någonting som man menade överhuvudtaget inte fanns för bara ett par år sedan. Idag är det oerhört viktigt att människor som kommer hit till Sverige också får ta del av svenska värderingar och anamma dem på olika sätt. Och här passar ju julen extra bra. Julen är ju vår största högtid. Inte bara här i Sverige utan i stora delar av vår del av världen. Även i andra delar av världen så är julen en stor, om inte den största, högtiden. Och i tider av splittring, segregation, i tider av att samhället tenderar att slitas isär, så blir ju traditioner, högtider, allt viktigare. Allt viktigare för att på olika sätt hålla ihop samhället. Traditioner blir avgörande för vår förmåga att hålla samman, att hålla ihop samhället. Vi förväntar oss av de som kommer nya till vårt land, och det har varit ganska många under senare år, att de ska bli en del av det svenska samhället, att de ska anpassa sig. Men då är det viktigt att vi själva har respekt för våra traditioner. Att vi är medvetna om vad som är våra traditioner, hur vår kultur ser ut. Att vi tillgängliggör vår kultur, våra traditioner, våra högtider, så att de som vi förväntar oss ska anpassa sig till dessa saker också vet vad de är. Och då blir julfirandet, tycker jag, särskilt viktigt. Julfirandet blir mer än bara julklappstress och att åka mellan olika släkttillställningar eller vad man nu ägnar julen åt. Julen får en avgörande roll för hur vi bygger vårt samhälle, hur vi håller ihop. Och jag tycker att man ska stanna upp och tänka på det här mitt i all julstress. Att julen är en viktig samhällsfunktion på olika sätt. Julen är också ett tillfälle att bry sig. Vi hörde här tidigare Aron tala om den nuvarande tomten som en hybrid mellan den gamla traditionella svenska tomten och den lite mer moderna tomte som då är inspirerad av det här helgonet Santa Claus. Som var en väldigt givmild biskop. Och det tycker jag väl kanske är den positiva delen med den moderna jultraditionen. Det här att vi ger, vi är beredda att ge, vi tänker lite extra på de som har det sämre. Jag tycker att det Julia lyfter här med vår egen stiftelse Hepatica och det arbete de gör i andra delar av världen för att barn ska ha det så bra som möjligt och få ett värdigt liv, det tycker jag är oerhört behjärtansvärt. Det finns ju också andra behjärtansvärda ändamål. Vi har så här vid jul, inte minst i vårt eget land, människor som inte får fira jul på ett sätt som de flesta av oss ändå får göra. Som kanske är ensamma, som är fattiga,
äldre, barn, människor som inte har någonstans att bo och så vidare. Jag brukar alltid säga i sådana här sammanhang att julen är ett alldeles utmärkt tillfälle att ägna dem en extra tanke, och kanske inte bara en tanke utan också en peng. Skänka ett bidrag till något ändamål som gör livet lite lättare för de som har det svårt. Så att julen är viktig på olika sätt. Det är en viktig del av vårt samhälle, en viktig tradition för att hålla ihop vårt samhälle. Men det är också en anledning att fundera över och på olika sätt bidra till de som har det lite sämre än vi själva. Tänker så här, att på ett klassiskt vis önskar er alla en riktigt god jul och så småningom ett gott nytt år. Så ses vi igen när 2017 har tagit fart. God jul!